Ja, jag heter alltså Robin Lukas och är arkeolog på Upplandsmuseet. Nu står vi här ute på Högåsens gravfält vid en eroderad gravhög. Vad vi ska göra är att vi ska rekonstruera eller restaurera en skadad, eroderad gravhög där en massa material har försvunnit med regnvatten och annat. Det här går till vidare så att vi för på en massa massor som vi har specialpreparerad för oss, som är väldigt magra massor, så att det inte kommer att växa massa ogräs i den här nypåförda jorden. Och de lägger vi på ganska tjockt och packar, och sen kommer vi efteråt lägga på ett nät av kokosfiber som vi förankrar för att hålla kvar massorna så att inte de eroderar vidare. Anledningen till att vi gör det här är att folk i alla tider har vandrat längs med Högåsen på högarna. Och inte bara vandrat utan även åkt skidor och pulka. Och i tilltagande grad också cyklat, speciellt mountainbike. Och allt det här sliter väldigt mycket på det väldigt lösa, magra materialet. Så att det är en bra idé om att man i framtiden kanske inte går så mycket i de här nedslitna spåren, utan att man håller sig borta från själva högarna.